United, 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 we stand. Första matchen mot Göteborg kändes väldigt bra. Det var kul att få spela ihop. Vi har inte spelat så mycket ihop innan, nya spelare, nya sätt att spela på. Tycker vi gör en helt klart godkänd första match och det kan bara gå bli bättre framöver. Jag tyckte för min egen del så gick det faktiskt ganska bra. Det är skönt att ha Lou, Lodis och Britta och Emily bakom som pratar med en hela tiden. Jag tyckte att det gick bättre anfallsmässigt än försvarsmässigt. Men det är väldigt kul att få vara en del av det här. Speciellt på de här positionerna man får väldigt mycket boll och det gillar jag. Jag tyckte det kändes bra första matchen. Jag tycker att andra halvlek var riktigt bra. Min egen insats var helt okej. Jag tycker att den blev bättre hur längre matchen gick. Första halvlek så var jag inte så mycket involverad och sen blev det bättre i andra. Första målet fick jag bollen av Malin, så tog jag bara med mig den sidan och sen så sköt jag. Och andra målet tappade jag bollen, fick tillbaka den, tappade den igen och sen så kom jag förbi och sen så placerade jag in den i bortre. Inför Djurgårdens matchen på lördag så ska det bli väldigt kul att fortsätta bygga på det vi har börjat. Fortsätta utvecklas och tänka på de orden vi har, tålamod framförallt i backlinjen. Fortsätta bygga ihop ett lag och det kommer bli jättekul att se hur vi ställer oss mot Djurgården.